Ja, välkommen till en mindre Nocco-video igen. Förlåt mig prata lite otydligt, bara för att jag har varit lite orolig, förkyld. Jag har varit lite täppt, jag vet inte varför jag alltid ska vara det. Jag säger det ofta och jag borde inte tjata det så ofta så. Ja, nu blir det en ny Nocco-video på Nocco-fokus Västplats. Jag visar på den gamla design. Jag visar att den design -potaten. Nu blir det en video om den. Så här såg det ut förr då. Ja. Och så ser det faktiskt inte ut nu, burka. Den här designen har ju utgått. Den smaken finns kvar. Ja. Men designen har de bytt. Nu ser det ut så. Alltså den är ju så mycket coolare nu. Ja. Här står det Raspberry Blast och här står det Blast Raspberry. Så jag tycker båda är coola. Jag tycker att den är lite coolare. Så här ser det ut. Så ser det ut förr då. Ja, och så var det guld och här uppe och blå här då. Nu är det helt satt här uppe. Vi ser. Så ser det ut otroligt så att, ja, moster ska testa den här om ett tag då. Ja, hon har inte testat den gamla då. Hon ska testa den nya designen då. Så att, ja. Så det var en video om Focus Raspberry Blast och Focus Blast Raspberry till. Det är samma bok bara de. Här står det Blast Raspberry. Och här står det Raspberry Blast. De har bytt plats typ så att. Ja. Kommentera vilken design ni gillar bäst. Gamla eller nya? Jag tycker den nya designen. Så att. Ja. Ja, då tackar jag för den här videon. Och så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på din klocka och dela. Och så missar ni alla nästa video. Ha det så bra. Hej då.